Knallröd! Konferens 30 personer! Relax, underhållning, turridning, visning nu! Men välkommen, välkommen. Tack. Jo, här har vi konferensen. Vill du ha hjälp att hitta rätt? Informus är den smarta söktjänsten för dig som letar hotell, fest och konferens. Galopperat fram i Sverige i 200 år och hästarna drog tunga brandsprut. Och de var så samtrimmade och väl inkörda och personalen var så drillad att det tog ungefär en minut när ekipagen rullade ut från brandkåren. Det är precis vad det tar idag. Hästens välmående är viktigast och att vara i team. Paulina gick på Celsius gymnasiet samhällsvetenskapligt program med elitsatsning i ridsport. Hennes sätt att både vara analytisk och målinriktad gjorde att hon gick ut utbildningen med de högsta betygen. För hundar som tycker om att tugga så finns Aptus Buggadog även i tuggbitar. När hunden tuggar på de här tuggbitarna så frigörs enzymerna och bidrar till mekanisk...